Katrin, berätta, vad är det som händer här idag? Idag samlas vi, politiker, tjänstemän och andra intressenter som är med och utvecklar Öresundsregionen. Och vi samlas idag på en färja som kommer att ta oss mellan Danmark och Sverige under dagen. Berätta, hur mår Öresundsintegrationen 2014? Man kan väl säga att det har hänt väldigt mycket sedan bron invigdes och själva arbetet efter det startade för att integrera regionen. Och samtidigt så finns det här så otroligt mycket potential som vi inte har tagit vara på. Det finns mycket som skulle kunna vara bättre och integrationen skulle ha kunnat komma längre. Och därför så diskuterar vi bland annat idag hur vi ska komma vidare, hur vi ska få fart på arbetet med integrationen på riktigt. När vi pratade med Köpenhamns överborgmästare Frank Jensen så påpekade han att vi ofta har pratat om vilka hinder som finns, vilka problem som finns. Han vill gärna fokusera på vilka möjligheter som finns. Nu är du inne på samma sak. Hur resonerar du då? Nej, men jag tänker så här att vi har OECD-rapporter som har gått igenom hur ser läget ut i Köpenhamn, i Danmark. Vi har OECD-rapporter som ringar in hur det ser ut i Skåne och hur det ser ut i liksom Öresundsregionen. Och vi vet ungefär vad det är vi behöver göra och vi vet vilka styrkor vi har. Och det jag tycker är, där delar jag Frank Jensens uppfattning, att det jag tycker vi behöver fokusera på nu, det är att bestämma vad är det vi utvecklar, förädlar i det som finns. Istället för att gräva ner oss i det som är problematiskt, titta och utveckla det som där vi ser att vi har en potential. Kan du peka ut konkret ett eller två områden där du ser stora möjligheter? Absolut. Vi kan, om vi börjar på att titta på utbildningssidan, så är det här en region med väldigt många lärosäten, universitet, högskolor. Här är många studenter. Det är en relativt ung befolkning. Här är massor potential i det. Och vi har ungefär 165 000 studenter i regionen, 11 högskolor och universitet. Så är det ungefär 2 000 som tar sig över sundet. Det innebär att här finns ju massor med potential att faktiskt bygga en samverkan, en integration med studenterna och utbyta erfarenhet och ta vara på den kompetens som finns. Om man funderar, som en del gör idag, i de banorna, att luften i viss mån har gått ur 20 år efter att Öresundskommittén bildades. Man blir lite trött nästan på att prata om Öresundsintegration ibland. Vad skulle du säga till dem som inte riktigt orka kämpa på med samma energi som tidigare? Jag tänker vi har haft möte här under förmiddagen och diskuterat just hur vi får den här nystarten och vad vi konkretiserar. Och jag tror att det är viktigt att vi kanske blir mer konkreta. Att vi inte pratar så mycket om visionerna som att vi faktiskt ringer in och säger att okej, nu är det dags att leverera detta och detta. Att det finns en samsyn om det. Det jag tycker är viktigt är att säga att vi behöver stärka samarbetet för att få storskaligheten i den här regionen. Använda hela arbetsmarknadsregionen. Att jobba med de frågorna som är gränshinder men också lyfta fram framförallt det som är möjligheterna här. Men sen att vi också gemensamt jobbar internationellt. Hur ser vi till att få hit riskkapitalet? Hur ser vi till att visa att detta är regionen man ska investera i? I tangentens riktning där ligger ju tanken då att om arbetsmarknadsintegrationen verkligen fungerar, då får vi så oerhört mycket på köpet vad gäller kulturell och övrig integration. Hur ska vi få det att hända? Jag tänker vi har pratat väldigt mycket om arbetsmarknadsintegrationen. Vi har haft perioder där vi har sett en högre arbetsmarknadspendling än vad vi ser just idag. Det som är glädjande nu tycker jag är att vi ser att pendlingen för de som tar del av fritidsaktiviteter, ett kulturutbud på andra sidan sundet som åker över för shopping, för fritid och nöje på andra sidan sundet har ökat. Och jag tänker att när vi får till integrationen i människors vardag, det som verkligen är det människor lever och verkar i. När man känner att det är naturligt att röra sig över sundet för arbete och för fritid, det är också då vi kommer in och skapar en integration på riktigt. Så att vi ser utvecklingen med en ökad pendling för fritid, det ser jag som ett otroligt gott tecken för att vi också ska få fart med arbetspendlingen igen. Nästa gång privatpersonen Katrin på sin fritid inte som kommunalråd kan åka över till Köpenhamn, vad skulle du vilja göra då? Det finns lite olika saker som jag tycker om att göra i Köpenhamn. Alltifrån att åka över och bara vara. Ta del av kulturutbudet. Senast besökte jag Blå planeten. Göra saker med barnen. Alltså det finns så fantastiskt mycket att göra i Köpenhamn och på Själland och på andra sidan sundet.